Hallå alla och välkomna ska ni vara till en ny liten video på den här kanalen. I dagens video ska vi kolla på 10 av mina mest använda hemsidor i princip. Jag har tagit fram några hemsidor som jag tycker är nice att ha. Även om jag inte använder dem kanske dagligen så är det bra att ha dem i bakfickan. Så helt enkelt ska vi gå igenom lite av de hemsidorna. Jag har fler, men jag tänker att vi börjar så här. Och de är väldigt slumpmässiga. Jag har bara tagit en del av dem som jag använder till att kunna jobba med det jag gör. Och vi börjar helt enkelt med den här. Som heter Remove Image Background eller Remove BG. Jag tänker att jag lägger länken här nere så ni kan se för varje hemsida vad länken till de här hemsidorna är. Så helt enkelt, man kan tro att det här är något otroligt avancerat, men det är det inte. Man drar in en bild. Och jag tänker så här, vi ska använda en bild jag tog igår. Jag tog massa thumbnail-bilder igår, jättecringe och så vidare. Men om jag drar in den bilden här och bara släpper så kommer den göra lite kalkulationer och så kommer den ta bort som ni ser. Så allt det här som är runt mig har den liksom listat ut ska bort. Som ni, jag tror man såg lite snabbt hur det såg ut i bakgrunden. Men jag tycker ändå att det är ganska imponerande hur bra den kan ta bort allting. Sen gör det bara så att du laddar ner bilden. Men det är det här som är det lilla problemet. Det kostar pengar om man ska ladda ner den i full kvalitet. Så att det blir sämre kvalitet om du ska göra det här professionellt. Så helt enkelt brukar jag inte använda den här om det inte är typ exempelvis en PowerPoint. Eller något sånt. Då kan man absolut slänga in det här och bara boom, ladda ner. Det går hur snabbt som helst. Så har man den här bilden utklippt. Så slipper man öppna upp Photoshop och hålla på och försöka hitta exakt. Men den är otroligt imponerande faktiskt. Och jag blir lika imponerad varje gång jag använder det. Så att om ni har små projekt och ni ska använda det till något litet. Ladda ner så här. Det blir ingen större skillnad på kvalitet. Så det är värt att göra. Men då går vi vidare till nästa. Och det är lite liknande stil. Men det här är lite tvärtom kan man säga. Här har vi Squoosh. Och då tänker ni kanske, vad fan är det här? Jo, det är en hemsida som gör din bild betydligt mycket mindre. Och det här är jättebra om du har en hemsida eller något liknande till det, vilket jag också har. Om du vill få ner alla dina bilder, det kan vara att du har en bild av en pil som du ska använda i din hemsida som är ganska stor. Då kan du bara lägga in den i det här programmet eller i den här hemsidan. Och så kommer den ta massa. Vi kan exempelvis ta en av de här och try one of these. Då trycker vi på en av dem. Så ser vi här. Här på ena sidan har vi full size och sen på andra sidan har vi mindre size. Så den här bilden har blivit 69% mindre. Så den gick från att vara 2,7 meg och nu är den 862 kilobyte eller vad man säger. Så att det är ett väldigt bra sätt att få ner dina bilder. Vi kan göra samma grej med min jävla thumbnail här. Ja, exakt. Så den var 467 meg och nu är den 94% mindre, så 272 kilobyte. Och igen, det finns massa olika inställningar. Du kan ju höja hur mycket den får ta bort och så vidare. Och så kan vi gå då till mitt ansikte. Så kan vi se alltså vad den har gjort. Alltså det är så jäkla sjukt. Det blir liksom ingen skillnad i princip. Den liksom, jag vet inte vad den gör, men den drar ju lite ner på kvaliteten. Men alltså, det är värt det om man vill få ner kvaliteten på dina bilder. Det kan ju också vara, om du har en bild, jag vet inte, det kanske inte blir så stora bilder, men vissa hemsidor har limits på hur mycket bilden får kosta, alltså hur mycket den får vara. Så att det kan vara ett bra sätt att få ner din bild om du vill få upp den på någon hemsida som inte tillåter högre än ett visst antal. Det var min andra hemsida. Nu kommer vi till min tredje. Gud, vi går igenom det här så fort. Den här hemsidan, alltså, den här hemsidan är helt amazing. Jag älskar den på alla sätt. Du kan med den här hemsidan få så mycket bra färger. Jag älskar den här hemsidan. Helt enkelt gör du så att du trycker space så uppdaterar den färgerna och då får du liksom en ny palett. Och sen när du har hittat en färg du tycker om kan du låsa den här nere och så kan du trycka space igen så kommer den fastna. Och nu kanske jag tycker de här två färgerna var bra och så går vi vidare. Nej, nej, nej. Den här funkar bra och sen... Ja, men det där. Titta vilken fin palett. Egentligen inte jättefin. Mycket adverts men det är nice ändå. Sen när man har gjort den här paletten så är det väldigt lätt att kopiera de här färgerna. Man kan använda det till liksom, ja men jag ska bygga en helt ny hemsida säger vi. Då kan jag bara gå in här, ta ut de fem färgerna jag vill ha och sen när jag gjort det så kan jag bara kopiera in dem i mitt
program som jag vill ha. Det här är färgerna man ser om man är färgblind också. Så det är, alltså, det är hur mycket grejer man kan göra som helst. Den, alltså, den här är jätterolig om man håller på med mycket design och skit, vilket jag gör. Vi går vidare. Nummer 4 är en liknande också. Det här, mycket av de här är bilder ser jag nu, men det är för att jag också håller på med mycket bild. Här kan du göra så att du lägger in en bild och så kommer den ta ut alla färgerna som är liksom huvudfärgerna. Den här färgen, den här hemsidan har jag nog använt minst av alla de där, utav alla de här färgerna. What the fuck? Har jag ens fått en stroke? Den här hemsidan är nog den hemsidan som jag använt minst utav alla de här hemsidorna. Men den är ändå, den kan vara väldigt bra om man verkligen behöver veta någon färg direkt. Eller exempelvis om du har en länk till Facebooks logga eller någon logga, så kan du gå in, pasta in Facebooks logga, trycka generate, så får du värdet på deras logotyp. Men nu går vi vidare till nummer 5, tror jag. Ja. Nummer 5 är lite mer komisk. Och igen, den här har jag inte använt så mycket, men det är ändå ett bra sätt att få ut om man vill hitta en meme, eller jag vet inte vad som helst, i sin video. Så om jag ska göra en video och jag vill bara ha en reaction, vilket jag egentligen tycker är ganska fult att ha i videos. Ibland har jag det, men då kan du gå till den här hemsidan, söka på, jag vet inte, Douglas. Det är säkert någon som har sagt mitt namn. Då får man upp alla de här olika filmerna som har mitt namn i. The IT Crowd, för de som har sett det. Kan man gå in? Douglas is coming down. Douglas, why? Douglas is coming down. Douglas. Så får man liksom en liten, ett väldigt kort klipp av när de säger mitt namn. Förstås är det inte bara mitt namn på den här hemsidan. Det finns allt från, man kan söka på vad som helst. Alltså den använder väl antagligen bara subtitles och letar, och så hittar den så. Men ändå en ganska rolig hemsida, och jag vet inte själv vad jag skulle använda det till, men det kanske är någonting ni vill använda det till. Jag vet inte. Vi går vidare till nummer 6. Och nummer 6 är en ganska konstig hemsida. Jag slängde med den här för jag tycker den är ganska cool. Om man har tråkigt hemma och vill rita lite, man har, ja, jag vet inte, då finns den här hemsidan som ni kan se. Och helt enkelt drar man bara lite och så blir det liksom sjuka. It's beautiful. Douglas, you're an artist. Förut tyckte jag att det här var, alltså när jag var betydligt mycket mindre, tyckte jag att det här var jättekul. Jag satt liksom flera timmar. Så jag vet inte, det finns säkert någon där ute som aldrig har sett det här som tycker att det här är jättekul. Men det finns massa olika inställningar som ni ser. Nu blir det väldigt dramatiskt här. Man kan leka runt, man kan säkert göra något otroligt coolt, men jag är inte så bra på det här. Jävlar vad mycket färg. En lite rolig hemsida som kan vara kul att testa. Nummer 7 har jag faktiskt aldrig använt. Så det här blir intressant. Let me just open Epidemic Sound. Helt enkelt så gör man så att man hittar en låt som man vill lyssna på, eller man vill spela, eller jag vet inte, eller man bara gillar. Det kan vara vad som helst, men i det här exemplet kommer vi lyssna på en copyright-free låt. Jag har använt en annan sida, men jag har aldrig använt den här specifikt. Och sen kommer den dra ut musiken. Och bara vocals. Så om vi sänker musiken här och så höjer vi vocals. Jag måste säga, väldigt imponerad. Det låter inte jättebra, jag vet. Eller, det gör nästan det. Jag vill säga att det låter bra till och med. Men, att göra det här är väldigt svårt. Det här kan man använda när man ska göra en remix. Eller om man ska göra, om man ska bara DJa. Då kan du ha liksom ett beat och så bara har du vocals i bakgrunden. Det är, alltså, även om man hör lite av musiken, om man är i en mix typ och har massa andra ljud, så kommer det låta hur bra som helst. Jag använde en annan hemsida som sagt, och då lät det ännu sämre, och man kunde inte höra det i själva mixen, för jag har DJat. Jag är DJ. Men okej, det var nummer 7. Då går vi vidare till nummer 8. Det är också en hemsida. Okej, jag vet, det är många av de här hemsidorna som jag precis har hittat. Jag har alltid velat veta när är liksom perfekt tid att sova. Så jag har hittat en hemsida som ska visa mig när jag borde gå och lägga mig. Så att man skriver helt enkelt in vilken tid man vill vakna. Så jag brukar vilja vakna, det är så otroligt slumpmässigt, men jag vill gå upp 9, säger vi.
Och då genom att trycka calculate så kommer den säga exakt vilka tider jag borde gå och lägga mig för att jag ska hamna i bästa liksom möjliga tid. Exempelvis ikväll kommer jag gå och lägga mig 12 om jag ska gå upp 9 imorgon. Eller alternativt 1:30. Och jag tror att det har med liksom REM och alla de här olika circulations. Det finns ju en perfekt tid att gå och lägga sig för att sen vakna bra. Jag ska testa det här ikväll och så får jag uppdatera hur det gick. Nummer 9! Sist men inte minst, den här hemsidan, alltså mina vänner, den här hemsidan tycker jag verkligen är, jag har använt den här hemsidan så jäkla mycket. A life saver. Nej, jag skojar. Det är inte riktigt, men jag har landställe. Okej, jag ska visa först. För de som har missat så finns det en hemsida som visar när och var det är blixt och dunder. Det där det kommer slå ner blixtar, eller där det slår ner, inte där det kommer. Helt enkelt är det här Sverige som ni ser, och det är väldigt tomt där, tänker ni då. Ja, det är för att det inte har varit någon blixt och dunder här. Men om vi då zoomar ut, nu kommer ni se galenskaper hända. Då ser vi här, vad är det som händer i världen? Så då kan man helt enkelt zooma in här. Vi zoomar in på några områden där det är mycket som händer. Och så kan man se här exakt var de här slår ner. Så att om vi står här en stund, borde det slå ner en när som helst. Men det finns i alla fall flera olika inställningar. Man kan liksom se varifrån den får den här informationen. Och så vidare och så vidare. Jag blir helt till mig. Nej, jag skojar. Nej, men jag har använt den här flera gånger när jag har varit ute på typ landställen som har varit lite shady, och så har man hört liksom något muller och så har man tänkt, vad fan kom det därifrån? Så där! Såg ni? Det är ju en till grej med de här. Ni ser alla de här cirklarna. Det är ljudvågorna. Då kan man alltså se om jag bor, ja men här. Här bor jag. Då kommer jag höra den där nu. Jag kom på en extra nu som jag använder ganska mycket också. Just för att jag håller på med min drönare. Och det är en bra hemsida att ha igång och kolla. Flight Radar. Alltså igen, den här hemsidan har jag använt ganska mycket. Men du kan helt enkelt se alla plan och allting som flyger runt. Så vi kan se här att det är en helikopter som håller på och flyger. I Stockholm så var det ett flygplan som flög och gjorde hjärtan i luften. Då kunde man gå in här och se flyget göra de här hjärtan. Och det var väldigt kul. Men man kan också se, alltså ja, jag har en mormor exempelvis som ska till Thailand och jag vill veta hur det går med flygningen. Då kan du gå in här, då kan man se exakt vad det planet är. Det enda problemet är att den inte visar alla plan, så det är inte helt perfekt. Jag tror att typ så här polishelikoptrar visas inte. Jag har varit några gånger jag har flugit min drönare och inte sett någonting där, och så bara, och där någonting, där har vi alla mina hemsidor. Tyckte ni att det var kul att se? Jag hoppas verkligen att någon av de här hemsidorna var nice att kolla på. För att alltså, man blir förvånad över hur många olika hemsidor det finns. Och ja, om ni tyckte att någon av de här hemsidorna var bra, kommentera gärna vilken hemsida ni tyckte var värdig en like. Och om ni vill se en till sån här video när jag går igenom ännu fler hemsidor, för jag har så otroligt många såna här hemsidor, kommentera. Ha det så bra, så ses vi. Hej då.